Ja, då ska jag slippa ner den. Ska jag ner den? Ska jag slippa ner den? Vi fick ju så långt. Då ska vi finna i mitten. Vi måste stilla den här. Vi måste stilla den här. Kan någon berätta vad det är som vi ska göra? Texten där så alla kan gå igenom den. Det är inte det. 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 Det är inte det